ute. Den är bara ni pratar, så du. Ska vi titta på filmen sen? Ja, vi har inte avtalat. Har inte avpratat? Inte man ska prata på... På förpratningens skull? På begäran här, då nej. Blir det en tyst. Här sitter Arne. Och här är vägen. Gå inte fort att med Arne. Här är vägen. Oj. Ingen fara. Nu rullar allt så fort. Ja. Ja. Ska man åka? Ja, vi kan väl jämst gå till... Kvarteret runt. Till Ica. Ica-pärlan, vad tänkte du säga? Ska vi släppa ut det här då? Ja, nu släpper vi in. Hur fort det går. Får han åka själv. Det är nog inte obehagligt. Nu stänger jag. Du måste sticka en bubber! Tittri! Stora bubber! Yeah! Jag är bäst! Oh yeah! Ah! Det igen! Fan då! Blask. Ah! Var inte liten då? Prova helg. Ja, den första fångst. Tom. Men det var väl kuck i röva.
Jaguar och Kuso, Kuso-Jorian, det var dretkul! Men så gjorde jag sådär igen, jag tryckte mig för snett i alla andra årsflyggen. Ja, men det var väl fan en improvis och långt tvungna lite! Ja, men det är så klart! Gillar de fester med pompa och med ståt. I smoking bland våra gäster, jag smilar och går åt. Och efter några timmar är allt ett stort hallå. Jag söker då en lugnare nivå. Då går jag ner i min källare, där lever jag sällare. För där har jag kvar min gamla ångmaskin. Jag matar beta-tabletter i den, lyssnar och glömmer tiden. Tar ett glas vin i ångan från maskin. Många dagar är trista och många himlar grå. Om nästa dag är den sista ser jag helst att den är blå. Men skulle något hända som ingen kan rå för, så vet jag ganska säkert vad jag gör. Då går jag ner i min källare, där lever jag sällare. För där har jag kvar min gamla ångmaskin. Jag matar beta-tabletter i den, lyssnar och glömmer tiden. Tar ett glas vin i ångan från maskin. Mm-hmm.
Då går jag ner i min källare, där lever jag sällare, för där är jag kvar min gamla ångmaskin. Matar med tabletter i den, lyssnar och glömmer tiden, tar ett glas vin i ångan från maskin.